Raw fisk är den. Raw fisk. Det är raw fisk. Bra gädda eller? Oh shit. 5 kilo kanske. Eller så är han felkrokad, den känns tung. Och han kämpar inte så mycket, jag tror den kan vara felkrokad också. Oh shit. Oh, den här är lite större eller? Ska jag få höra det? Ja, det är jättebra, jättebra. Du har bara inbänt ett här. Den här är lite större. 2 kilo på för den. Den här är ganska stor. Oh, den är ganska tung alltså. Du hör ju hur jag får kämpa. Kom igen. Och var ordentligt mitt lys. Vad fan, den var inte så stor. Helt okej. Okay. Jag bara drömde den här.